Hur går det här? Det går bra. Jag målar just nu. Man vill se mer. Det är Konsum. Jaha, filmar du? Är det meningen att den där saken ska stå där? Vilken? Den. Julbocken, ja. Det är lite mer personlighet i bilden. Per, hur har det gått där? Hur känns det sista bilden nu? Där kan vi vara. Det finns ingenting att säga. Känns det sålt eller känns det gött som fan? Sålt att du slipper, eller att du slipper. Det är sålt att du missar. Ja. Missar? Missar. Du tänker väl på mist? Ja. Om du... We gonna miss you, girl. Kan du sjunga en låt om det? Nej. Du då? Va? Ja, jag vill ha ljud. Oh. 90s theme song from Funky Town. Won't you come to Funky Town? Won't you come to... Hur har det gått här, Hampus? Va? Hur har det gått den här inspelningen? Bra. Har det varit en lärorik och bra inspelning? Eller har den varit för jävlig? Nej, det är slut igen. Är du trött nu? Jag kan säga så här, ikväll ska jag våldta min kudde. Du har gjort det alla kvällar. Ja, men den här gången är det analt. Vi har hittat en kvinna på inspelningsplatsen. Berätta hur det har gått. Det har gått bra. Hur känns det att det är sista bilden nu? Lite tråkigt. Ja. Det har gått så fort allting. Det har känts som en enda jättelång dag. Typ. Hej då, baby. Hej. Du sitter och ljuger här lite grann. Vad ljuger ni om? Om dig. Allt möjligt. Film. Nej. True tänkte, stories. Jag tänkte kolla er mer. Vi delar ut ett göttighetspris här. Ja, är det de här bisalta björnarna? Nej. Om vi börjar med Sassa, vem vinner ditt göttighetspris här på inspelningen? Götte, men jag har inte fått något gott. Vem vinner göttighetspriset på inspelningsplatsen den här veckan? Alltså, Göran står ju sig otroligt starkt på den liksom. Men Sassa har ju också varit väldigt göttig. Men jag tror att jag skulle vilja dela ut det priset till båda två. De i kombination har varit bland det göttigaste man varit med om. Den där Victor har varit jävligt rolig, för han har typ, han arbetar ju typ som jävla 10 hästar typ och kommer med 1000 idéer och det är jävligt bra. Och sen så har han jävligt så här flummig och skojar till det, och förut skulle han slå ner mig med en frigga typ, så det var kul. Skådespelarna har gjort det jävligt bra. Jävligt softa människor. Alla har varit goa på sitt sätt, va? Man kan liksom inte riktigt välja någon så, va? Du får mitt göttighetspris, Anna. Jag kollar, säg det igen! Säg det igen! Du får mitt göttighetspris! Jag tycker Per har gjort ett bra jobb. Han får det priset som är. Vem får ditt göttighetspris? Ja, kan man säga det till? Det här har varit mest göttigande inspelningen. Vad kan vi ta? Det priset ger jag till en person som har ställt upp otroligt mycket för den här inspelningen. En person som har funnits där varje dag. En person som har kämpat och slitit. Är det bra för det här? Ska vara seriös, eller? Det är... Ser du mig själv, man? Du ser dig själv. Ja, det är klart. Va? Jag vet inte, Erik har gjort ett bra jobb. Alltså, alla har gjort ett bra jobb, så här. Jag delade upp göttighetspriset på alla. På det kameran? Det har varit bra, han tagit mycket ljus. Vinner en göttighetspriset till och med? Jag tror det. Ja, men den som får mitt absolut sämsta pris, det är den här lilla orangea lilla bolljäveln. Gagbollen! Den får också mitt sämsta. Och ditt sämsta pris då, Erik? Den med. Per är ju alltid en hora liksom. Men du är Per. Okay. Alltså jag kan ju nästan ta det priset där, som att jag är ju ganska tjatig av mig. Okay. Steadicamen har varit väldigt alltså den har varit fruktansvärt ogöttig. Ringningen och steadicamen har varit väldigt så här. Ja. Minst göttig. Ja. Men vi som träffar Gustav. Steadicamen. Steadicamen, okej. Okay. Vill du dela ut ett minst göttighetspris? Robin. Men va? Ja, varför? Jag vill ha motivering. Gustav sa att jag skulle sticka. Nu går jag hem. Sa han det? Han sa, men stick för fan. Men om du ställer dig där inne så kan jag ta skärpa. Men så behandlar ju våra medarbetare. Jag ska ta skärpa på det. Ljud! Rulla. Kamera! Kamera rullar. Skådespelare! Klapp! Bild 6-5, tagning 1. Och varsågod! Robin!
Jag döper bilden till B. 01 00 00 04. En siffra för mycket för Robin, vet du. Vad kul förut då han med inspelningsledare klappa och skripta samtidigt. Då flippar han och då... Vet du vad jag ska göra sen? Jag ska klättra upp på taket på sex med bocken. Vad ska du? Jag tycker Krille om det. Vad?